I dagens avsnitt får ni se vad som händer när jag ger mig på att bestiga Hallgurd, ett av regionens högsta berg, samtidigt som jag underskattar den kurdiska vintern. Inte säkert någonstans alltså. Tänk att jag åker till Irak och så är det här närmaste jag är dö. Det var fan en riktig lavin alltså. Jävla snön alltså. Jag har snö ner till midjan ibland. Det är riktigt läskigt på vissa ställen med. För det är is under typ 1 meter snö. Så ibland kan man bara halka till som fan. Börjar närma oss toppen lite. Men det är... Spänn fast er för seriens blåsigaste och kallaste avsnitt. Klockan ringde 5 på morgonen. Sådär, så att man inte vet vart fan man är någonstans eller vad man heter. Men nu är vi igång. Som ni ser så har jag lite bättre gear. Så känns det faktiskt bra med kylan, för det är den som de har varnat för mest. Jag tror jag kommer vara varm. Jag har flera lager, jag har riktig jacka, jag har fått riktiga skor. Jag har massa käk. Vi är redo. För de som inte har sett det i förra avsnittet befinner jag mig nu i Choman, en stad i östra Kurdistan. Här är planen att försöka bestiga berg tillsammans med min lokala vän och guide, Mr. Happy. Mannen som alltid ler och älskar att sjunga. Vi har gått upp i Ottan för att åka bort till bergen och vara där i god tid till soluppgången. Ja, vi ska köra i 2 timmar innan vi kommer till foten av berget och börja gå. Och då ska det ta typ 6 timmar att gå upp och ner. Så det kommer vara lite utmanande. Det var inte perfekt sömn i natt direkt. Ja, vi börjar faktiskt närma oss. Man ser det här majestätiska berget. Nu har vi tagit ett litet stopp och jag har vackra Hallgurd där i bakgrunden. Cold. Yeah. It was so cold. Ja, vi fortsätter. Solen börjar äntligen titta fram och jag fick min första överblick över det vackra landskapet. Snart var vi framme, men ju närmare Hallgurd vi kom, desto sämre blev väglaget. Mr. Happy och hans fyrhjulsdrivna Nissan kämpade för fullt för att ta så nära berget som möjligt. Ja, nu kommer vi fastna. Här tar det stopp, tror jag. Jag vet inte hur mycket längre vi ska egentligen. Manövrering. Jävlar, det varvas. Ja, vi tar oss framåt. Så här håller vi på. Mr. Happy vrider på ratten för fullt, men till slut orkar inte bilen mer. Nej, jag tar stopp. Fast på samma ställe. Jag tror vi får parkera och gå upp. Inte hela världen, tänker jag. Ja, här får vi stanna. Det är ju en bit ifrån berget här som vi ska upp på. Dit. Men det känns bra. Det är en otroligt vacker dag. Helt klart. Men här har vi Hallgurd, det högsta berget som helt är i Irak. 3607 tror jag. Feeling strong? Feeling strong? Yeah, Good energy? good. Yes. Yeah, good day. Good day. Good trip. Good trip. Good driver. Thank you.
Kolla här, kolla här. Åh. This Showman? Yeah. Ja. Someone now in the night. Ja. Vi sätter igång med vandringen och når upp till vår första vilopaus vid bergets kant. På vägen märker jag hur sjukt mycket snö det är och får en första förvarning på naturens krafter. Jag ber om ursäkt för min kassa mobilmick. Kameran gillar inte kylan, vilket begränsar hur mycket jag kunde filma. Jävla snön alltså. Jag har snö ner till midjan ibland. Det är riktigt läskigt på vissa ställen med. För det är is under typ 1 meter snö. Så ibland kan man bara halka till som fan. Men det är... Ja, här var man inte kaxig. Men vi bet ihop och pressade framåt så gott det gick till vi hittade en stor sten som kunde bidra med lite lä. Ibland. Making coffee. Yeah. I like it. Jalla. Ja, det är kallt. Vi ska göra lite kaffe. Där. Kanske nudlar. Men vi kanske får hitta en bättre plats för nudlarna. Det är skönt som fan att stanna där. Alltså det blir ju så mycket jobbigare när halva benet försvinner i snön. Uff. Ja, nu ska kameran ner. Skyddas. Ja, det blev inga nudlar eller kaffe. Jag kunde inte ens knäcka en nöt, trots att Mr. Happy visade hur man gjorde. Much better. Men trots min kurrande mage och de piskande vindarna gick det inte att missa den fantastiska omgivningen. Bergskedjan vi klättrar i heter Zagros och sträcker sig längs gränsen med Iran. Vid vissa tillfällen var vi så nära och hade så pass bra sikt att man kunde se hela vägen in i landet. Det drömlika landskapet gav verkligen en extra boost, men efter ett tag hade den metertjocka snön bytts ut i klipper och klättringen tog en läskig vändning. I videon här kanske det inte ser så illa ut, men det var bara början. Eftersom det knappt gick att filma får jag komplettera med de klippbilder jag har för att förklara. Kort och gott så klättrar vi över stora klippartier som de här. Stenarna var täckta med is vilket gjorde klättringen livsfarlig. Dessutom hamnade jag långt efter min guide vilket kändes sådär. Helt plötsligt var det som att den tidigare härliga vandringen förvandlats till att bli något som faktiskt var läskigt på riktigt. Det är inte säkert någonstans alltså. Jag vet inte om det syns hur brant det är. Det här är fan, jag är rädd på riktigt. Så här har det aldrig varit när jag har bestigit berg. Man går upp och så går man ner. Det här är fan... Inte rolig situation alltså. Det här är jävligt korkat tycker jag. Grejen är ju att vända är typ lika brant och så. Jag gör inte det här. Jag hade kunnat trycka på en knapp och vara i bilen igen så hade jag gjort det. Vid det här laget filmar jag knappt någonting. Inte på grund av kylan, utan för att mitt fokus helt låg på att ta mig fram säkert. Vi fortsatte längs en smal passage med hala klipper på ena sidan och branta backar på andra. Runt det här hörnet väntade ett hinder som tog min redan påtagliga rädsla till en ny nivå. Framför mig gapade en djup grop som mer eller mindre såg ut som ett bottenlöst hål. När jag testat sparka in lite snö försvann den bara ner i mörkret. På något sätt lyckades jag navigera runt hålet utan att ramla i eller halka längs den branta kanten. Men nu var klättringsglädjen rätt så bortblåst. Det fanns ingen konkret plan eller väg för hur vi skulle ta oss vidare.
Vägen framåt såg inte ut att bli lättare och nu ringde mina varningsklockor för fullt. Vi avbryter nu. Det här tycker jag är alldeles idiotiskt. Ge sig upp så här och YOLOa de här jävla stenarna som det är is på. Man måste knacka bort det och ibland är det is under snön. Klättra där, alltså det känns så jävla idiotiskt. Jag är glad över mitt beslut att avbryta. Men det var inte över än. Trots att jag kände mig rätt säker här när vi halvgled ner från berget stötte vi snabbt på motbevis. Det där var fan en riktig lavin alltså. Tänk att jag åker till Irak och så är det här närmast jag dör. Alltså när jag stod där uppe, jag kände verkligen att jag var faktiskt rädd på riktigt. Det har aldrig varit när jag bestiger berg. Han gick ju skitlångt före mig också så jag såg bara stora hål längs en bergskant och sen värsta fallet ner som börjar man glida så är man körd i klipper och is under. Ja, det kändes inte bra alltså. Även om lavinen kanske inte var av det större slaget var den väldigt omtumlande att se. Dessutom var jag redan skärrad från tidigare. På vägen ner sa vi inte mycket. Båda var rejält slitna från dagen och siktet var helt inställt på att ta sig tillbaka till bilen så fort som möjligt. Innan vi kom för långt på vägen vände jag mig om och sa adjö till det magnifika berget. Äntligen tillbaka i bilen. Jag vet inte vad jag ska säga nu. Det är väl tur, alltså jag tycker ändå jag är en ganska självsäker klättrare, men inte så här när det är med livet som insats. Och jag kände så här många gånger jag klättrar med båda benen och armarna att halkar jag någonstans här nu så kommer jag falla ner mot stenar. Ja, jag är glad att jag är tillbaka. Alltså jag var fan riktigt skraj ett tag när jag bara stod där och hade ingenstans att ta vägen, känns det som. Ja. Det kommer vara en vacker bilresa ner i alla fall. Jag är glad att jag är tillbaka. Tillbaka i Tjoman. Väldigt skönt. Jag hade velat åka vidare idag. Jag tror det kan bli svårt. Vi får se. Trevligt att komma tillbaka. Det lär bli att sova middag och äta. Och så blev det. Dagen efter hjälpte Mr. Happy mig att hitta en taxi som skulle ta mig till Erbil, resans sista destination. We stop car. Yeah. Ask Erbil. Yeah, Erbil. Ajaman border, Choman border. Taxi and go to Erbil. You can see Okay. a lot of taxi. Yeah. Ja, vi ska typ lyfta en taxi då fast man betalar. Så det är skillnaden. Härligt ändå. Jag älskar det inofficiella. Sen är det ju var ju inte den bästa kontrollen över det. Vi kan ju stå här ett tag. Som tur var väntade vi inte länge innan Mr. Happy fick napp. Okej. Hallå. Och med det var det dags att säga hej då. Bye bye. Welcome. Have a nice day. Thank you so much. Bye bye. Ja, det var verkligen med blandade känslor som jag åkte från Tjoman. Jag var såklart taggad på att få se Erbil, den flera tusen år gamla staden där en uråldrig borg möter skyskrapor.
Samtidigt var det tungt att lämna Choman och alla människor jag lärt känna här. När jag kom hit fanns det inga hotell som var öppna. Mr. Happy och hans nära och kära tog in mig och bjöd på mat, boende och skjuts till regionens sevärdheter. Hello. Welcome. Thank you very much. Även om jag redan har upplevt den här otroliga gästvänligheten flera gånger på resan är det alltid lika vackert. Jag är så sjukt tacksam för allt och det värmer verkligen mitt svenska, osociala, swisha för kaffet-hjärta. Okej, tillbaka till bilresan. Det första som slog mig när jag kom fram till Erbil var hur modern staden var och hur de centrala delarna verkligen kändes turistiga på ett sätt som jag inte upplevt tidigare under resan. Alltså jag går runt här och så säljer folk rosor och porträtt och souvenirer och liknande. Så det känns som att det är som Gamla stan, Gamla stan i Stockholm men också Gamla stan nedanför Akropolis i Grekland. Det känns verkligen som så här turist-Europa typ. Ja, Erbil hade en helt annan vibe. Och mitt i allt ligger stadens kanske kändaste turistmål, Erbilborgen eller Erbil Citadel. Den sägs vara mellan 6 och 8 000 år gammal och lyfts ofta som en av världens äldsta bebodda platser. Eftersom jag lagt mycket tid på annat under min resa i Kurdistan hann jag bara vara i Erbil i 1 dygn. Men jag hann ändå få en hel del intryck. Bland annat såg jag västerländska snabbmatsrestauranger för första gången på resan. Och så stötte jag på världens snabbaste skoputsare. Lite coolt ändå. En sak som förvånade mig var hur båsen där man kunde växla pengar på stan hade enorma högar med kontanter framme på bordet. Så rejäla mängder cash kändes som en stor risk att bara ha helt framme. Men folk har förklarat det här med att det sker få brott och att tilliten till varandra är stor. Allt som allt känns Erbil som en stad där man kan få lite vad man vill. Den är modern med gigantiska gallerier, ambitiösa byggprojekt och dyra bekvämligheter. Samtidigt är staden rik på historia. Utöver borgen finns gamla basarer, moskéer och andra historiska platser. Trots min korta tid här så tyckte jag verkligen om Erbil. Okej, men nu börjar det faktiskt bli dags att avrunda och summera hela resan. Min tid i Irak och Kurdistan har lämnat ett stort intryck på mig. Utan att överdriva så har nog äventyret förändrat mig som person. Det är ju svårt att inte tänka annorlunda kring generositet efter att man fått uppleva gästvänlighet i världsklass. Mitt favoritexempel var när jag var i Chilades och folk ljög om att det inte fanns några hotell bara för att jag skulle bo hos dem. Didn't show him the hotels, okay? We want him to stay with us and to welcome not to spend much money. Och jag kan inte minnas hur många gånger jag inte fick betala på resan eller hur många gånger som folk har frågat mig om jag behöver mat eller boende. He said, it is our hospitality. We will pay for you. Like it's on, like we will pay for this. He's really not gonna accept the money? I don't know. Som svensk är detta verkligen något helt annat än vad man är van vid. Tack alla iraker och kurder. Naturen och historien i all ära, men det är folket som har gjort den här resan till något fantastiskt. Stort tack till alla som har kollat. Det här var det sista avsnittet av min reseserie, men oroa er inte. Det kommer bli fler äventyr.